Kolla vilket fint kapaskjul. Ja. Det var ju så fint. Oj, ordentligt. Oj. Det var ju väldigt fint, men jag tror jag ska fortsätta. Så får det bli. Jag ska prova något nytt nu. Statsskog har en öppen bu. Det luktar som den som eldar, men jag kan se om det är någon här. Ska man bara kunna gå in och sova i om man vill. Det var så jäkla blåsigt och lite kallt. Det var faktiskt första dagen när det var riktigt kallt, så det kan inte ha varit många plusgrader. Så den jäkla vinden. Så jag tänker att jag ska lyxa med här. Va? Tänk att det står helt sån här öppna stugor. Ved och gas och allt bara finns. Dass. Det är bara att gå in, det behöver ingen nyckel, ingen bokning. Det är bara att gå in som du vill. Jag tror att jag är typ 2 kilometer från väg. Här ska jag götta mig. Min favorit torrpåse tror jag. Någon form av potatismos med svamp och massa ostar och helt utan tillsatser. Och så jag stoppar i lite torrkött som sig bör. Alltså det är så jävla gott. Sådär. Det var ju en väldigt trevlig upplevelse. Tacka Statsskog för den här gratisnatten. Med värme. Det är ganska kallt. Nu känns det att det är höst faktiskt. Men kanonväder. Kolla. Tack så mycket. Det var lyxigt att få sova inomhus efter en rejält regnig och blåsig dag till fjälls. Nu trampar jag vidare på min tur söderut. Siktet är inställt på Susendalen vid Tröndelagsgränsen om inte allt för många dagar. Och det märks i terrängen att det har varit mycket regn som har kommit de senaste dagarna. Hur går det, grisen? Håller du hel? Jag hoppas det. Men nu syns det att vi närmar oss Tröndelag. Fina fiskesjöar. Småkuperat med jävligt. Och så lite kullar som vi ser bakom för mig.
borde vara nära Tröndelag här. Det är häftigt att se terrängen skifta. Trots att vandring inte är en sån snabb transport så märks stora skillnader bara på några kilometrar. Nordland har sina spektakulära fjäll. De såphala klipporna som ofta är i dager och mer platåer av fjäll är min upplevelse. Tröndelag däremot, det är mest småkuperat. Ofta går man ner i frodiga dalgångar och blöta myrar och ibland är det också svårnavigerat. Men jag blir överraskad av hur välmarkerade lederna är och att det finns både fina broar och bra spänger. Västvad på världen. Spännande. Nu börjar kanske hela långa turens sista ordentliga uppförsbacke. Om jag säger ordentligt så betyder det att det är 700 höjdmeter. Bara ett kör. Jag gick faktiskt på 2 människor tror jag då hittills. Helt olika från varandra. Och de varnar mig för det här uppförsbacken. Men det ska visst vara väldigt fint där uppe så det ska vara värt det. Så idag i alla fall. Klart syns det inte att det går rakt upp här. Längst där nere vid stranden börjar klättringen. Raka vägen upp. Jag har snart avverkat den här uppförsbacken. Och då ska jag prova någonting jag aldrig har gjort förut. Jag har nämligen lett om den här markerade leden. De har gjort det så sent i sommar så det finns ingen karta på den. Men den ska vara tydlig och markerad. Så jag tänker att jag ska prova att gå den. Men det känns jävligt läskigt att gå där man inte har karta. Men man får lita på markeringarna. De har varit jäkligt bra faktiskt de senaste dagarna. Spännande. Gammal led. Fortsätter rakt fram. Ny led. Svänger ditåt. Testa det då. Tanke. Men det är säkert 50% som saknas. Det är som en sport att leta falla. Himla fint.
väldigt intressant dragning på den här leden. Det är ju fantastiskt. Det mesta har gått på skrå runt fjäll och sådär. Så det är konstigt att man inte väljer att droppa ner sig i dalgångar som många gör ju som en slags säkerhet. Utan den här har verkligen gått helt utsatt. Och nu är jag på väg ner. Jättefint. Kolla. Jag tänker att få gå här innan alla andra gör det. Det var svårt att följa leden och klurigt att försöka leta markeringar när de ligger ner. Jag ser dem först på några meters håll. Hade jag haft en karta över området som leden går i hade jag i alla fall kunnat navigera efter terrängen. Men nu blir det dubbelt så klurigt och jag måste lägga tid på att hitta en markering i taget för att komma mig vidare. Det tar mycket tid och det tar en hel del på tålamodet. Ofta får jag gå i cirklar i 20 minuter för att hitta en pinne. Och såklart funderar jag på om det var rätt val att gå i ett område som jag inte har en karta över. Och om det var rätt att jag litade på den markerade leden. Men nu är det inte så mycket att göra. Det är bara att ta ett steg i taget och fokusera som gäller. Stigen var längre än jag trodde. Så nu ökar det tomt i magen. Framförallt så undrar jag mig att jag inte bytte till löparskor när jag går längs vägen. Jag har gått lite för länge nu i kängorna här. Och tack solen. Och tack för att det inte blåser lika mycket längre. Oväntat lång dag. Det är svårt att veta riktigt hur lång de här omdragningarna, de nya lederna är faktiskt. Så en lång dag och framförallt så har det en kall kväll nu. Kvällnatt kommer det nog bli. Det är ganska kul att ta den där äventyrsstigen eller vad man ska kalla den. Väldigt fin. Men det intressanta var, jag var ju lite negativ för att det låg så mycket pinnar ner även fast stigen bara var igång en månad. Men så när jag gick på den här tråkiga vägen så träffade jag en bil, så stannade jag och frågade, eller jag stannade och pratade lite grann. Och då sa han att de hade haft ett helvete med att det är får som stannar och kliar på pinnarna, så det är fåren som knäcker dem. Så det är ju ett problem kanske vi inte har i Sverige. Men kul ändå, då fick man det mysteriet löst liksom. Så det gäller att vara lite mer uppmärksam imorgon tror jag. Och imorgon väntar ju sista etappen av Nordlandsruta. Ett fjäll till ska jag över och så ner i nästa dag. Det blir väldigt spännande. Jag hoppas på fint väder också. Och egentligen den största anledningen till varför jag gick den här vägen, som är ganska obeprövad och ny, det är egentligen för att jag inte vill komma ner i den här Harvasdalen. Alltså vid vägens slut utan mobiltäckning, finns ingen civilisation alls. Och försöka lyfta därifrån, det kändes väldigt, väldigt svårt. Så därför går jag ner här och hoppas kunna komma ner på en lite större väg. Eller i alla fall där det bor lite mer folk och är lite mer folkrörelse. Och det var därför jag trampade på lite grann idag. För att då kom jag ner en söndag och då borde i alla fall de här hyttefolken vara på språng, tänker jag. Så det lätta kanske är att ta sig över fjället. Det svåra är att komma vidare. Jag tror imorgon. Godnatt, säger vi från det här kaosartade.
morgon. Ganska kall natt. Eller den kallaste natten hittills. På den här sista morgonen så ska jag unna mig en liten ledsen chokladbit som har åkt med nu ganska länge. Och en termos varmvatten. Jag ska lyssna på vinden här innan jag börjar göra frukost och packar ihop och går ner till den lite större asfaltvägen. Jag får njuta tältlivet också. I väntan på solen så ska vi se hur mycket mat som är kvar. Det är en sån här bar till idag. En portion havregrynsgröt. En liten gas. Och så en godisbit som jag ska fira om jag kommer ner. Sen ekar det tomt. Eko. Det är verkligen sista momentet. Så det blir lagom att gå ner idag. Se om man hittar någon mat någonstans. Så där lämnar den sista lägerplatsen. Sol och ganska mycket vind faktiskt. Grisen. Det här är förmodligen det sista du behöver göra. Så hoppas du pallar det här. Lite trist känns det. Men jag hoppas att det blir en fin tur idag i alla fall. Jag ska försöka att inte gå så fort. Och verkligen njuta av det här sista höstrycket. Men det är ändå vemodigt för fan. Där är de. Pinnmardörerna. Hej på er. Hörrni, jag går ju och letar de här pinnarna som ni har hett ner. Har ni sett någon eller? Nej, okej. Hej. Fortsätter ändå jakten på pinnar. Vad glad jag är att jag gick de här nya rutorna, men fast de var varierat markerad efter fårens framfart. Så var de fruktansvärt fina. Det var himla fina fjäll, fina turer. Jag är på väg ner i sista skogen. Idag var det en kalasdag. Eller ja, de här 2 timmarna jag gått. Oj, vad fint. Fjället alltså.
Usch, jag blir nästan hälsosam. Så många timmar jag har funderat och tänkt och undrat om jag klarar det. Om jag skulle klara det. Och framförallt bära min egen mat också. Utan att hålla på med depåer. Du är ju vägen här. Hela Nordland alltså. Jag har ju tappat några kilo kan jag säga, men något som är mer glädjande är ju att min grisen har tappat mer kilo än vad jag har gjort. Ja, det är det viktiga. Fy fan vad fint. Alltså Nordland, vilket jävla ställe. Va? Branta fjäll, glaciärer, frodiga dalgångar, mycket ripa ändå tycker jag att jag sett. Stora sjöar, inga bäckar. Tack. Det är nästan till omöjligt att hitta storord för en sån här upplevelse. Allt som hänt längs vägen, allt väder jag känt, alla beslut som har tagits, och jag har träffat många fina människor, men jag har faktiskt umgåtts med bara mig själv 99,9% av tiden. Varje uppförsbacke och varje utförsbacke har jag gått ensam. Att bara vara i mitt eget huvud till att ibland försöka fly det. Jo, jag är nästintill uppväxt på fjället, men ska inte sticka under stolen med det stora tvivlet inför. Ingen planering, inga förberedelser, amputerade fingrar som inte fungerar och så en otränad kropp. Och framförallt, det här var min första långvandring. Långsamt kom så lärdomen. Allt går om man tar ett steg i taget. Och till slut så handlar det mesta bara om att sätta en fot framför den andra.